I den 90:e minuten skickade Mattias Lindström in målet som betyder att HIF tog alla tre poängen mot BP, och snyggt var det också målet. Men Conny, dina tankar innan det här målet då? Det gick ändå 90 minuter där det var mållöst. Ja, det gjorde det, men jag tyckte vi, jag ska säga, överraskande ofta och med rätt så hygglig kvalitet var i avslutningssituationerna. De har ju två målvakter där, BP, som båda två gör några fantastiska räddningar. Så det kändes liksom som att det är klart, när det börjar krypa närmare 90 minuter så känner man nog att här får vi det tufft att få tre poäng. Men jag tyckte spelarna, samtidigt som vi får den här utvisningen, klarar av att spela den här fotbollen som man måste göra då, med ett stort tålamod och jobba med saker och ting som, så att vi gör saker och ting rätt. Det är lätt gjort att man kommer ut och tycker att vi får... det blir för lätt och så slarvar man lite grann, och rätt som det är så kontrar motståndarna och petar in ett mål. Det var ju en lite typisk sån här fotbollsmatch egentligen. Vi tar utvisningen då, som kom rätt så relativt tidigt i en fotbollsmatch. Var det utvisning till att börja med? Ja, den är ju... Vi hade ju en domare här i veckan som gick igenom lite nya regler och eventuellt om det är något man ska trycka på. Och jag vet faktiskt att den här frågan kom upp, inte just en sån här situation, men man kan ju få två varningar i nästan samma situation här, så att den utvisningen är klockren. Men vi fick nästan hålla tillbaka Sven Andersson, han var nästan på väg in på planen. Ja, vi är rörande överens om att det var två gula kort här, ja. Men ovanligt, mycket ovanligt. Sen kom då målet av Mattias Lindström. Vi ska först bara ner till Mattias här i mixzone och höra efter. Vi får inte visa några matchbilder, så han får själv berätta hur det gick till det här. Vi hade en hörna, bollen nickas ut, jag vet inte vem det var, och den kom ganska högt, så jag hade god tid på mig att koncentrera mig på att träffa den rent. Och det gjorde jag. Sen var det, när jag träffade bollen kände jag, den går i mål. Du, 21 i avslut, 20 mot 1. Det är rätt stora siffror, men det såg ändå ganska frustrerat ut där ute efter deras utvisning. Ni malde på, men fick inte ut någonting av det. Vi pratade om det i halvlek. Man blir lite frustrerad, men vi sa att vi måste, vad fan ska man göra? Vi måste bara mala. Och nu gör deras målvakt en jättematch. Men det är klart, vi ska få in den tidigare, men det fick vi inte. Men det löste sig. Mattias Lindström, ja. Ja, nu slipper du drömma om Benny Lekström i natt i alla fall. Ja, och vi sitter så bra på bänken här. För vi ser liksom bollen. Vi spikar rakt hur den går bort i bortre bugaven. Så att, det var en fin syn. Du är bara, gjorde tre byten. Det var ju din första match, så man måste ju kolla lite på din coachning också. För det första står du ju rätt så mycket med armarna i kors. Det är inte stora yviga gester. Vad säger du om det för det första? Ja, det... Sätt att hantera matchen? Jag är väl... det gäller ju liksom att hålla sig så kall man någonsin kan här i när man står vid sidan om, för att kunna liksom fatta så vettiga beslut som man tycker att man kan göra här. Och det är klart, när vi har byten här, vi tyckte Rasmus kom inte in i de här just målsituationerna. Och där ville vi ha in lite frisk folk, och det var väl egentligen jämnt skägg mellan Rafael och René här, vem vi egentligen skulle kasta in då. Byte två, Mackan ut, då ville vi ha ner Lans i, inte för att bli försvarsspelare, men med passningshoten därifrån. Så det nästan ut så som man spelar mittbacken? Ja, men han fick ju ett par löp nästan direkt här. Men tanken var att vi ville ha ner han där och kunna spela de bollarna som Mackan fick slå tidigare då. För vi, Lans har ju en passningshot som är världsklass på. Rafael i slutminuterna var väl mer än sån här. Vi visste att vi skulle lyfta in bollar här och ville ha in en huvudspelare. Det är inte stor skillnad mellan fiasko och succé ibland då? Nej, det här är fotbollen i ett nötskal egentligen. Du är bara 6700 här inne på Olympia. Vad säger du om det? En premiär? Ja, när jag står här ute och känner kylan bita i kroppen så kan man väl förstå att vi startar rekordtidigt. Är du överraskad? Nej, alltså jag hade egentligen inga tankar om publiksiffran innan matchen. Jag måste erkänna det, att jag hade inte tänkt tanken på om det kommer 10 eller 5. Så för mig är det ingen varken överraskning eller någonting egentligen. Vi ska avsluta härifrån med att träffa Erik Edman och ge sin syn på sin comeback här på Olympia.
Jätteskönt att spela match här idag. Vi vinner ju helt rättvist även om vi på sätt och vis har tur på slutet då. Ja, varför blir det så att målet kommer först i slutet? Nej, det är ju så när man möter världens bästa målvakt och det är svårt. Jag sa det precis här, deras första keeper måste ha ett hyfsat om man kan hålla honom utanför laget. Liksom, så. Han har inte spelat sedan september tydligen. Den här. Nej, det måste första målvakten vara fantastiskt bra. Alltså. Du, ni har en bra höger mittfältare också i Mattias Lindström. Din känsla när han skickar in bollen? Nu. Nej, det är fantastiskt. Det är som liksom befrielse liksom, att vi får med oss 3 poäng här, liksom. Tycker vi ändå vi håller tålamod och vi låter inte frustrationen komma över oss för mycket utan vi gnuggar på hela vägen och tror på det liksom, ända in i ja, Söderbergs kaka liksom. Så att, det känns skitbra ändå att vi får med oss 3 poäng såklart. Ja, hur viktigt är det i en premiär? Ja, nej, men vi snackar om det. Vi har ganska tufft program här nu våren. Första matcherna hemma och bara topplag, idel topplag i stort sett. Så att, jätteviktigt. Nu har vi en svår bortamatch här mot Djurgården här på söndag. Då.